Men vi sitter och äter flytande bröd i alla fall. Ja, det har vi gjort. Ena hälften av Follow the Cipher. En till dels är bakom kameran. Ja. Säg hej till kameran, Linda. Ja. Hej kameran! Åh, vad hemskt. Ja. Och Jonas, han är runt. Han är där borta någonstans. Han har kammalugg någonstans. Där är han. Där. Så ja, den personen är han. Så. Och Viko, han bygger hus. Ja. Snelugg. Vad är utropstecken då? Vad finns det?